15 000 nya jobb inom EU. En av de studier finns sex som är centrala, som ni kan läsa mer om det här, som man brukar grunda sina teser på. Bertelsmann räknar med plus 1,3 miljoner om ett handelsavtal det fint skulle gå igenom. Medan däremot Capallo, en annan ofta, som man ofta refererar till, säger att det är 600 000 färre. Så det är ju en enorm spännvidd här. Men tror ni samtliga att det skulle bli flera jobb? Det var, Anders, du var ju tveksam här. Ja, inte tveksamt. Jag tror det kommer att bli på sikt. Men sen tror jag att de som försöker kalkylera hem det där till imorgon då, de tror jag var lite för bråttom. Jag tror det tar längre tid, men däremot så... Och det grundar egentligen bara på den vetskapen om att den fria handeln i sig genererar möjlighet för svenska företag att exportera och därmed också att faktiskt kunna utvecklas och anställa med människor. Så att, sen exakta antalet, det tror jag inte har det sagt. Det finns ju massa olika studier, men jag delar Anders uppfattning att det är svårt att vara exakt. I princip alla rapporter med något undantag pekar ju ändå åt ett och samma håll med tillväxt och jobb. Och de utvärderingar man gjort av tidigare handelsavtal, till exempel ett stort vi har med Korea för några år sedan, tidigare med Mexiko, Chile och så vidare, har ju gett väldigt positiva effekter. Men det beror ju också på vilka branscher man tittar på, och det beror på hur om det lång sikt. Vissa branscher är ju mer uppenbart, till exempel fordons- och bilindustrin. Ja. Ju alla är överens om att där kommer det finnas mycket vinst, troligen läkemedelsindustrin, några till andra. Kanske få svårare, och sen är det ju andra led. De som tillverkar komponenter till bilindustrin kommer ju drabbas mycket positivt, men kanske tar lite längre tid och så vidare. Så att man, jag brukar vara ganska försiktig med att slänga ut med siffror fram och tillbaka, men all erfarenhet tyder på att det ger mer jobb och större tillväxt. Och det är det vi utgår ifrån. Det handlar också om hur man väljer att investera. Det är inte ett överskott eller råkant, det är inte alls självklart. Nej, men man kan ju använda det för tillväxt och satsa mer på export, så jag tror det definitivt skapar sysselsättning i bilindustrin. Det är svårt att kvantifiera det. Du kan använda det för att på marknaden, gå ut på nya marknader. Så att vi har 1 miljard per år, som jag sa. Eller du kan använda den och utveckla en ny modell som vi inte anser oss ha råd att utveckla idag och växa på så sätt. Så, det är svårt att se att den här miljarden nu på något sätt tillför värde och skapar sysselsättning. Jag tror den kan användas för att skapa mer sysselsättning på något annat sätt, det är jag helt övertygad. Lars, vi har ju dina branschfartyr, de ligger här och väntar på något sånt. Men vad tror du själv? Jag är lika okunnig. Vi är lika okunniga allihopa här uppe, det är bara kvalificerade gissningar allihopa. Och det finns ingen som kan säga exakt vad vi vet är naturligtvis att handel innebär det som Anders var inne på i sin inledning, nämligen att man specialiserar sig i olika länder. Vilket sannolikt kommer att innebära att några svenska företag kommer att få större utrymme och bättre möjligheter. Men några kommer nog också få sämre möjligheter och därigenom drabbas av ett sånt här avtal. Så att det går inte att säga en siffra, och det går inte att säga att det är möjligt att just tullsänkningar ger en något högre till sysselsättningstillväxt än annars. Men det går inte att mäta det här avtalet i sysselsättning och nya jobb. Anders Fichta? Ja, nej, alltså det är egentligen på... Jag tror att det är viktigt att se det som så att de företag som kommer att vinna på ett frihandelsavtal, de kommer också att kunna vinna på andra typer av frihandelsavtal. De företag som eventuellt får ökade problem, de har en egen match att gå på hemmaplan. De kommer inte att överleva på sikt i alla fall. Så att jag tror att det är lite förenklat att säga att IT slår ut företag. De företagen blir utslagna, hur eller hur. Det må vi tycka mycket om, men det är den effekten som vi har. Så att jag tror att möjligheten för företag, den ligger alltid i företaget själv och dess egen utvecklingskraft. Sen kan frihandelsavtal bli ytterligare en språngbräda framåt. Många av era industrier, Anders, som ni spänner, är ju energiintensiva. Där finns ju en risk, eller hur, att det skapar skillnad över där. Gör det mycket så? Det finns, alltså, livet är ju fullt av risker, så gudarna vet det. Men låt ta ett exempel. SSAB, stålkoncernen SSAB, investerade och köpte två stålbolag i USA, beroende på det låga energipriset. Det gjorde de oaktat TTIP eller annat. Det gjorde de för att komma åt
produktionsanläggningar som där man idag kan tillverka stål till halva energikostnaden mot i Sverige. Kommer i sin tur innebära att en bra produktion ifrån Sverige, vilket redan har gjort delvis, men vilket man också måste ha med, vilket gör att just den amerikanska verksamheten inom SSAB, det kanske är den enda skälet till att SSAB har fortfarande står på fötterna. Så att det är mer komplext än så. Min poäng är så att säga att det är klart att energi, den industri som kräver mycket el, har det väldigt besvärligt om vi tror att vi ska så att säga kunna höja kostnaden för elförbrukningen eller för elindustrin i det oändliga i Sverige eller Europa. När vi har i USA halverade priset. Mm. Alltså det är viktigt att se många komponenter. Det i sin tur hänger inte egentligen ihop ett dugg med handelsavtalet utan med den sedvanliga konkurrensen, den globala konkurrensen mellan företag utifrån de olika industriella förutsättningarna. Mm. Du sa att du ser tydligt stora vinster och möjligheter i nya jobb, eller? Det kan ju sägas så att den svenska tekoindustrin var ju 10 gånger större för innan 70-talets tekokriser. Det vi har ju redan blivit drabbade av den internationella konkurrensen, globaliseringen. Och om man tar den aspekten så har ju vi en mycket större bekymmer, eller har vi ju konkurrerats ut av den billiga importen ifrån Asien. Och det är ju en annan aspekt av det här. Utan det är ju att de svenska, vi har ju tvingats till specialisering och skapa produkter med högre tekniska värden som vi då kan, som vi säljer. Och många är ju globala och genom en frihandel så blir det ju, alltså du får ju en större arena att spela på med enklare spelregler helt enkelt. Och där har ni ju gjort en omvandling som man kanske inte pratar så mycket om som man borde. En enorm omställning och blir konkurrenskraftiga. Ja, det är du kan aldrig, alltså om man tittar på ekonomier där man försöker ha olika tullsatser, det blir ju aldrig bra i det långa loppet. Då kan vi flytta till Argentina, eller där, du tog Argentina som exempel, de har ju jätteproblem med jättehöga tullar för de har problem i sin ekonomi. Alltså, ja, det är svärtsamt. Vissa kommer naturligtvis inte, vi vinner ju inte alla slag på alla, inom alla branscher. Och det är klart att det kommer att vara svenska företag som kommer att bli utkonkurrerade av amerikanska. Men då skulle de antagligen förr eller senare ha försvunnit i alla fall. Ja. Man kan ju ställa frågan också, i Europa har vi gjort det här de sista 30 åren och så vidare. Har betydligt mer friare handel i Europa idag. Jag tror de flesta skulle ändå hålla med om att det har varit positivt för Sverige och även för Europa. Det är väldigt svårt också att kunna mäta någonting. Ofta är det ju så i livet, det finns saker som är viktiga som inte går att mäta exakt när man ska ändå göra dem. Så jag tror det här är en sån fråga. Då kommer inte veta exakt hur många jobb, men jag tror man kan vara ganska säker på ändå att det är en fördel och att det kommer att gå. Precis som du har gjort i historien. Konkurrens och nya andra har alltid varit positivt. Lars, vad hittar du för? Alltså, alternativet till TTIP är inte isolerat. Utan det som jag menar är viktigt är att fortsätta arbetet med WTO. Fortsätta att minska handelshinder och sänka tullar. Det tror jag är ett oerhört viktigt arbete. Så min huvudsakliga kritik mot TTIP är inte sänkta tullar. Tvärtom, jag tror att det är jätteviktigt. Men när det gäller sysselsättningsaspekter ska man också vara medveten om det. När jag läste på lite grann inför den här panelen så de här 5 olika spådomarna som finns om sysselsättningsutveckling med ett nytt avtal. De är väldigt osäkra, men de bygger dessutom på i ganska liten utsträckning att de branscher som ska gynnas kommer att sälja mer varor inom vare sig USA eller EU. Utan i stor utsträckning så handlar det om att ta marknadsandelar på världsnivå. När det gäller bilindustrin, sannolikt Kina, eller Japan och Sydkorea till exempel. I metallindustrin ses som en förlorare i Sverige, och i åtminstone 4 av de här 5 olika spådomarna. Så att det finns, alltså, det här är naturligtvis, det är inget nollsummespel. Det kan bli lite fler jobb på marginalen. Men jag tror att den stora förändringen, det är den som Anders pratade om, specialiseringen. Den som innebär att de länder som har lyckats komma rätt långt med att vara bra på någonting, de kommer att klara sig. Den industrin kommer inte bara att överleva utan kommer att få bättre förutsättningar. Medan andra kommer att slås ut. Sysselsättningsmässigt så är jag rädd för att det inte kommer att innebära särskilt mycket positivt.
Cecilia, vill du kommentera? Ja, flera saker. Det skulle man ju fråga sig om man inte trodde att det här skulle leda till någonting egentligen. Varför har då 28 länder enhälligt bett kommissionen att förhandla ett sånt här avtal? Om man tänkte att det spelar nog ingen roll egentligen. Vi kan ta bort en liten tull där och en liten tariff där och så räcker det. Vi handlar i USA för miljarder varje dag ändå. Utan det finns ju en övertygelse från höger till vänster om att det här är verkligen viktigt för Europa. Och det är ett avtal av många. Jag är en varm anhängare av WTO. Och jag gläds av att nu är tillbaka till förhandlingsbordet i Doha-rundan till exempel efter att ha stått och trampat vatten i massor med år. Att det nu finns en rejäl möjlighet att kanske avsluta Doha-rundan med ett speciellt fokus på utvecklingsländer så att WTO kan återuppta lite grann av sin förlorade trovärdighet och att man kan liksom skapa en ny agenda därefter. Och att en del av de här multilaterala förhandlingarna som sker ute i periferin kan föras in till WTO där det kan fortsätta det arbetet. Men sanningen är att det inte har funkat på många år. Och det har ju lett till att det är en myriad av bilaterala frihandelsavtal som har uppstått i hela världen. Och vi förhandlade med USA, men vi har precis avslutat med Kanada och Singapore. Vi förhandlade med Kina, med Japan, med Mexiko, med Brasilien. Vi förhandlade med massor med länder samtidigt. Just för att inte det har fungerat. Men det ena utesluter inte det andra. Och tillsammans så kan den här ambitiösa handelsagendan ge väldigt mycket jobb och tillväxt. Och det blev väldigt desperat. Det är ju inte ute i krisen i Europa. Och som vi såg så kommer ju majoriteten av, eller 90% av tillväxt kommer ske utanför Europa. Vi måste ju finnas med om vi ska kunna rädda jobb och tillväxt i Europa för Europas medborgare. Det är inte enda receptet för detta, utan vi behöver göra massor med olika reformer och interna nationell och europeisk politik. Men det är en viktig del i processen. Så om det inte blir ett avtal, är vi bara kvar på status quo eller riskerar vi något då? Vad säger ni? Cecilia, kanske inte annan. Alltså, vi handlar i USA ändå. Det är ju inte så att om avtalet havererar eller på något sätt fejdar ut på nysvenska att det inte blir någonting. Så kommer det ju att vi kommer fortsätta handla med USA, vi kanske hittar några tillfällen vi kan förbättra, men frågan är vad det betyder för Europas position, för USA förhandlar just nu ett så kallat Trans-Pacific Partnership med 11 andra länder i USA och i Asien. De har olika förhandlingar på gång med flera andra länder, så risken är ju att Europa hamnar långt efter och att det blir andra som dominerar agendan, att vår trovärdighet, vår styrka och vår kraft att kunna förhandla så här får sig en kraftig törn och att vi står och trampar vatten och pratar. Någon annan som ser risker i panel? Anders Lars? Anders Lars? Nej, men det är nog på samma andemening. Det vill säga att det är klart att världen stannar inte upp, att det inte blir nativt till framförhandlat. Företag kommer att söka sig i marknader, företag kommer att fortsätta konkurrera utifrån de förutsättningar som är. Så blir det. Problematiken tycker jag är att vi då inte ser möjligheten i faktiskt en av, där du får bort en del av de handelshinder som idag finns. Där du faktiskt kan utnyttja förtjänster i standardiseringen, där vi säger att man lika standardspår och annat, för att få en ökad tillväxt. Det är väl det som gör att det fortsätter, den europeiska motorn fortsätter att knacka och gå, men fortsätter just att knacka. Det som jag tror vi skulle behöva i Sverige och i Europa, det är alltså några rejäla saker som knackar igång ekonomin. Jag säger inte att TTIP är det ena saliggörande, men det kan vara en sån sak som faktiskt kickar lite grann. Ni vet de gamla motorerna med kickmotorer. Det krävdes några gånger innan man trampade innan den tog fart, och det här kan vara en första stämpet för att få igång den motor som vi behöver. Och som också är det som är förutsättning för att vi ska kunna ha jobb och tillväxt och välfärd i Europa och även i Sverige. Lars? Senast jag hörde den metaforen om kickmotorer, det var EMU-folkomröstningen 2003. Tilltro på sådana här stora system. Men vi är överens med en sak, att världen går inte under om TTIP stoppas, tvärtom, den blir lite bättre. EU-parlamentet stoppade ACTA och det händer nästan ingenting. Och det här är visserligen större, men definitivt så kommer det inte innebära att vi kommer att behöva bo i stampat jordgolv i fortsättningen. Men det är ju ingen som påstår det, Lars. Det finns ju aldrig att ta till de stora slängarna. Det är ju som påstår det. Vi försöker ju hålla en ganska lugn och sansad debatt på för- och nackdelar. Vi vill inte blåsa upp detta till liksom en folkomröstning. Andra får vara ordet till mig. Att det är bra ifall vi får upp den.
Jag bara säger att jag tror att det är jätteviktigt att vi faktiskt verkligen prövar argumentet och inte låtsas som om vi är överens om allting. Nej, men utan då kan man också ta en debatt. Ja, det har jag gjort och det kommer jag fortsätta göra. Där tror jag att det är jätteviktigt att man absolut inte låtsas som om alla goda gåvorsgivare är ett TTIP. Utan det är tvärtom så att det innehåller stora problem för demokrati, miljö, folkhälsa, arbetarrättigheter. Har du gått till företagsrepresentanter och har varit så här varsågod? För att undanröja det tvivlet då. Du tycker att tullarna är okej så att säga, men det andra är faran. Jag skulle vilja påstå, om du tittar på framtida tillväxt, skulle jag nästan säga att det andra är viktigare. Va? För säg pengarna, 2,5%, ja det kan man utnyttja på kort sikt och sänka priset, sälja mer bilar och ta marknadsandel. Men jag tror det, vinsten ligger istället att ta de här miljarderna och använda det och bli ändå bättre inom det område man är bra på. Som vi anser att gör det väldigt säkra och miljövänliga bilar, så ska man använda pengarna för att bli ändå bättre där och på så sätt växa. Så därför är det räcker inte bara att ta bort tullen, du behöver ta bort de här icke-tariffära hindren också. Utan att man för den skull sänker miljökraven. Jag kan inte överblicka andra branscher, men jag skulle påstå amerikanska eller europeiska säkerhets- och emissionskrav. Ja, det är väldigt svårt att säga vilken som är bäst. Utan jag tycker att man måste göra en studie och säga att miljöpåverkan eller luftkvalitetspåverkan från de här i princip samma. Så de kör vi. Erkänner vi under 5 år och sen måste man naturligtvis enas om rätt krav på sig. Men du skulle få en fokusering som var tillväxt. Bättre produkter. Inte bara tullen, det är för lite. Vad säger du? Man sitter väl också och tänker på framtida standards. Vi lyckades i Europa sätta standarden för GSM-telefonerna. Det var inte lika mellan Europa och USA. Och vad har inte det betytt för Sverige, för Ericsson och för hela Europa? Och det kommer ju nya såna här saker. Och vi är ju ur ett amerikanskt perspektiv ibland så blir vi ju pratar om museerna. Europa är ett enda stort museum. De har hela Asien att ägna sig åt, så att vi får nog passa på och hänga på här nu lite grann och visa vad vi kan. För att vi ska vara bra och skapa en tillväxt framåt också. Och det är ju liksom nya standards också viktiga. Vi är med och sätter dem. Vi blir så mycket större tillsammans. Det finns ju ett annat hinder att komma över om man ska göra för i USA. Man ska vara då välkommen, att man ska vilja handla av. Men det är ju inte helt enkelt. Håkan, hur går det nu för Volvo på USA-marknaden egentligen? Idag i dagsläget? Ja, inte beror på de 2,5% tull ska jag säga ändå. Utan det är väl att vi måste investera pengar i varumärket. Göra varumärket känt och sen framförallt leverera det varumärket lovar. För det vi förväntar sig kunder då. Säkra miljövänliga bilar som ser bra ut. Och det är det vi vill använda de här pengarna till. Så det skulle vara ett väldigt konkret exempel på att använda de här miljarderna till. Nu kommer vi göra det, så om några år så kommer Kina och USA slåss som första platsen. Men det finns ju en icke-betydligt protektionistisk anda och också det här Buy America att man ska handla amerikanskt. Hur ska man komma över det? Kommer det att räcka? Det är lite också tull. Alltså, vi kan ju sälja våra bilar 2,5% i USA, men amerikanerna kommer att sälja 10% billigare i Europa. Så det är inte bara fördelar med lägre tull. Vi har faktiskt byggt upp ganska rejäla skyddsmurar i Europa. Och då kan man ju fråga, är det bra för konsumenter i Europa? Jag skulle gärna vara med inbjudande och säga att de som gärna köpa en amerikansk bil gör det. Vi kommer att kunna konkurrera med dem också. Vi behöver inte den fördelen så att säga. Men det blir plus och minus, självklart. Det är samma där. Ja, det är plus och minus. Igår gick jag in på en amerikansk kedja som många känner till, Brooks Brothers, som säljer skjortor till herrar. Och den första sidan, American made shirts. Det ser vi inte så mycket i Sverige. Det var dina 22%. Ja, det är mina. Ja. Men du konkurrerar ju i alla fall på mer lika villkor. Så att då tar man ju bort ett hinder. Sen att vi måste göra, som Håkan säger,
det handlar om varumärke och det handlar om att göra bra produkter och erbjuda dem så att amerikanerna vill ha dem. Men jag ska inte behöva drabbas att det är krångligt att sälja dit och att det tar 22% tull. Jag ska konkurrera på lika villkor så att säga. Som jag gör inom EU. Nej, men det är ju det här vi pratar om. Men som sagt, det här är ju mer det här klassiska frihandelsavtal, tullar och tariffer. Och de betyder olika mycket i olika sektorer, men de finns där. Men det är ju det vidare som vi tittar på i TTIP. Både det här med regel, inte avreglering, Lars, utan det är de regler där vi kan enas om att godkänna varandras standarder inom till exempel de här områdena vi har tittat på. Vi har beslutat att inte titta på miljö- och konsumentstandarder på de områden där vi har olika. För att de är för kontroversiella till exempel. Vi kommer inte tillåta GMO-produkter som inte tillåtna i Europa att importeras. Vi tillåter inte hormonbehandlat kött i Europa. Det kommer inte tillåtas importen heller. De här frågorna tittar vi inte på, utan vi tittar på 10-12 olika sektorer till att börja med, där man kan ta bort dubbelinspektioner, dubbelreglering. Och där jag tror att all liksom vetenskap och kompetens inser att det är ungefär likvärdigt på de här tekniska områdena. Och sen är tanken att få till stånd en process där man samarbetar när det gäller framtida standarder för att lämna förslag till lagstiftarna, som sen lagstiftar naturligtvis. Inte att de lagstiftar, det är rådgivande organ bland väldigt kunniga människor i olika branscher som tittar på framtiden vad som ska hända. Och sen handlar det ju en väldigt stor del där USA är väldigt protektionistiska jämfört med oss. Det handlar ju om att kunna lämna anbud i offentlig upphandling och sådana saker. Det är allt ifrån telekomindustrin till transporter, det kan vara utrustning på universitet får man inte sälja. Det finns ett finskt bolag som är jätteduktiga på en speciell typ av lampor på flygplatser som lyser upp, och de är väldigt duktiga i extremväder, så håller de. De slås inte ut när det är väldigt kraftiga minusgrader. Och det har man ju haft problem med i USA. Och de får inte sälja på den amerikanska marknaden därför att de omfattas av det här Buy American och så vidare. Så den typen av inte att nödvändigtvis ska vara de produkterna som säljs, utan att alla får möjlighet att lämna anbud på federal nivå och på delstatsnivå. Och där försöker vi få undantag från den här Buy American. Vi kommer inte kunna riva upp den lagen, särskilt inte i valår. Men i alla fall att få vissa undantag där europeiska företag kan få lämna anbud, och det skulle öppna väldigt stora möjligheter, för vi har konkurrenskraftiga, duktiga, högkvalitativa företag i Europa. Lars? Jag är jätteglad ifall det Cecilia Malmström säger stämmer. Det stämmer dock inte med vad USAs vice handelsminister sa igår, enligt vad jag hörde från Jens Holm som var där och lyssnade på honom. Jens Holm är riksdagsledamot för Vänsterpartiet, och han ställde en direkt fråga. Finns GMO-produkter med i förhandlingarna? Finns hormonbehandlat kött med i programmet? Finns klorbehandlade kycklingar med i förhandlingarna? Och USAs vice handelsminister svarade på denna direkta fråga: ingenting är borttaget från förhandlingarna. Allting finns kvar. Och det är klart att du sitter ju inne med information som inte jag har, så jag kan inte ifrågasätta dig. Men jag säger bara att din motpart har inte samma bild. Och det är ett problem. Samtidigt så finns det två principer som jag tycker är oroväckande. Den ena, det är den som jag tog upp i talarstolen, nämligen att vi har en försiktighetsprincip som innebär att vi faktiskt förbjuder produkter ifall vi inte är säkra på att de faktiskt är säkra. Det är ett bra konsumentskydd. Och här finns en helt annan princip i det amerikanska samhället. Hur fungerar det att koordinera de här två? Den andra, det är just det du var inne på om avregleringar och avreglerade marknader. Även där så har vi traditionellt sett haft en så kallad positiv lista. Vi har talat om att det finns alla områden kan vara offentliga monopol, men vi avreglerar en del därför att det är rimligt att göra det. I USA är det tvärtom, där ska man peka ut vilka områden som ska undantas från avreglering, och då blir nyliberalisering och avregleringar normen, och så blir det undantag som blir till exempel att skolor och sjukvård ska drivas offentligt. Och det här tycker jag är också oroväckande. Och i båda de här så är det väl ändå så att USA och EU har olika standards, olika principer, och att vi faktiskt inte kan räkna med att EU får igenom hela sin syn på allting. Mm. Det går det. Det handlar om många saker. Ja, absolut. Att, ja. Naturligtvis när vi förhandlar kommer inte EU få 100%. Om vi sa 100%, då är det ingen förhandling. Så är det inte. Här är bara för att skicka liksom, mellan oss. Nu var jag inte med på det här mötet, jag vet inte exakt vad som sa.
var Mulla Nisse som sa det. Ja, men nej, naturligt, USA tycker att vi har en väldigt rigid syn på GMO. De tycker att det här med hormonbift, att den sista saken inte sagt det i frågan ännu. Det är deras syn, absolut. Det är inget hemligt med det. Vi har varit väldigt tydliga, och det står också i mandatet, att det här tänker vi inte öppna upp oss. Där har vi olika syn, men vi kommer inte kunna gå med på ett avtal. Jag kommer aldrig få med mig 28 medlemsländer och ett helt Europaparlament om det här är undantaget från avtalet. Vi har också tradition också inom GATT och WTO att alltid undanta skolor, sjukvård och vissa sociala offentligt finansierade tjänster. Och det står också väldigt tydligt i mandatet. Sen är vissa tjänster i vissa länder öppna för konkurrens. Och då är det upp till varje land att säga, om vi har öppnat för konkurrens, då får också amerikanerna vara med och lämna anbud, precis som tyskarna och danskarna, så att säga. Men är det inte öppnat på de här områdena, då får inte heller amerikanerna göra det. Så, och positiv negativ lista, ja, USA brukar jobba med negativ. Vi har haft positiv på de allra flesta, utom i det kanadensiska avtalet är också negativ. Och det avtalet som förhandlas, ja, som hoppas kommer in i WTO, TISA verkar bli en blandning. Vi har inte riktigt landat i vad det blir med detta, utan man kan se det som en teknisk fråga, men man kan också se det som en politisk fråga. Då gäller det att verkligen täcka områdena som är undantag. När det gäller REACH så står det också väldigt tydligt i mandatet att vi har åt REACH, och där är det, vi har redan idag produkter som inte får importeras till EU, vare sig från USA eller från något land, därför att vår lagstiftning säger att det kommer inte ändras med REACH. Sen är det ju klart att vi i varje område måste förhandla, men det finns ett antal sådana grundprinciper som jag inte har mandat att gå ifrån i förhandlingen. Och lyckas jag inte ro hem det, så kommer inte medlemsländerna säga ja. Det har att göra med den här öppenheten som du sa, att jag håller helt med dig om att i de forna tider, så att säga, så har detta ofta varit väldigt slutna förhandlingar som har presenterat ett förslag, det här, tekit och libit. Försöker ändra på detta väldigt dramatiskt. Dels har mandatet äntligen blivit offentligt. Och det ligger nästan alla EUs förhandlingspositioner ligger ute på nätet. På engelska i första hand, vi har översatt några och det kommer att läggas ut fler. Det är några saker som är väldigt känsliga, precis som marknadstillstånd och tariffnivåer som inte kan läggas ut under en pågående förhandling. Vi försöker få amerikanerna att gå med på att lägga ut mer av deras, vi kan inte lägga ut material som inte vi äger, så att säga. Och inför och efter varje förhandlingsrunda så rapporterar vi till alla medlemsländer, hela INTA-utskottet i Europaparlamentet, en rådgivande grupp där det ingår både företagare och fackföreningar och miljörörelser och konsumentorganisationer. Och vi rapporterar 5 eller 6 gånger till en jättestor grupp med 200 olika NGO:er utav olika slag. Vi har också sagt att de dokument som inte kan publiceras, finns några väldigt känsliga dokument, att i princip hela Europaparlamentet ska kunna läsa dem i läsrum. Så vi försöker göra det så öppet som möjligt. Men det är klart att man kan inte flytta in tv-kamerorna i själva... Ja, du politiker, du vet att i vissa avseenden så måste man kunna ge och ta lite grann. Men vi försöker göra det så öppet som möjligt. Jag hoppas också att amerikanerna skulle kunna lägga ut sina texter lite mer, men det kan vi tyvärr inte trycka dem till. Förlåt, det blev lite... Är ni med? Ja, en tycker också att lite synsättet är fel om man utgår från att om det är ena som gemensamma krav kommer det bli sämre krav. Jag är ganska övertygad, i alla fall i de områdena jag känner till, om vi gick till EPA och frågade någon ansvarig där vilken avgaskrav de anser är tuffast och hårdast. Jag är ganska övertygad om att de skulle svara de amerikanska. Jag är ganska övertygad om att de också går till Bryssel och ställer samma fråga, skulle de säga det också. Så jag tror det kan nog bli mycket väl att inom vissa områden blir en viss skärpning. Jag tror det vore fel att säga att det vore en total sänkning av alla krav om man nu skulle harmonisera med USA. I alla fall inte inom de områdena som jag känner till. Anders, underskattar vi våra vänner amerikanerna där vid lag när det gäller arbetsrätt och miljökrav? Jag hade förmånen att vara i USA förra veckan och i Washington träffade ett antal företrädare både för arbetsgivarorganisationer, företag och fackliga organisationer, sociala organisationer och så vidare. Så det är intressant om man nu ska spegla den bilden jag fick, va? Hur de betraktar Europa från amerikansk perspektiv. Men det är ju inte som så här att vi står i världens högstaste kurs utifrån amerikanernas perspektiv. De tycker vi är, som de uttrycker det, ni är krångliga, besvärliga, vad vill ni egentligen? Ni ska detaljreglera allting, vad tog friheten att, och så vidare och så vidare.
Det är det ena. Det andra är så att ni lägger in en massa politik. Det här handlar ju bara om ren och skär handel. Ni ska lösa politiska tvistefrågor. Då tänker de inte minst rikta sig mot mig utifrån fackliga perspektivet. Det tredje som också var väldigt tydligt att det här kommer ju inte bli någonting. Det var den tydliga beskedet från administrationsfolket i EU. Det här har ni strulat nu i ett och ett halvt års tid ifrån Europa. Nu så har det här gått i lås. Vi kommer ingenstans i förhandlingarna. Väldigt ultimativt. Jag tror ibland när man förhandlar, när man diskuterar med någon annan, så tror jag ibland är nyttigt att försöka sätta sig in i den andras perspektiv. Jag säger inte att man ska omhulda det som amerikanerna säger, men man ska ha respekt också utifrån deras utgångspunkter. Annars så inte blir det någon bra diskurs. Sen tror jag att det finns ett bekymmer i grunden i den amerikanska, inte minst från den fackliga sidan, men också den politiska sidan, och det är den traditionella protektionistiska hållningen. Den är ett bekymmer i sig, och det är klart att med en inhemsk marknad på 320 miljoner människor, så är det klart att blir man lite lätt protektionistisk, buy America och så vidare och så vidare. Utifrån amerikansk fackföreningsrörelse håller sig med oerhört kritiska mot TTIP-förhandlingarna. Men det handlar inte om den kanske debatten i huvudsak som är här. Utan den handlar om att man ställer ifrån åtminstone de tre systerorganisationer som jag har, Steelworkers, Bilarbetarna och Machinists, det är så att får vi inte med en godkännande att USA ska ratificera ILO-konventionerna, då säger vi nej. Det är deras ultimativa krav. Och då är klart att jag har oerhört respekt för den ståndpunkten från amerikansk fackföreningsrörelse, med tanke på hur hyggligt pressade de är med 8-10% reduktionsgrad och så vidare. Samtidigt så behöver man ju inte vara rymdforskare för att begripa att sannolikheten att amerikanerna ska ratificera ILO-konventionerna tack vare ett avtal med EU, ja, det är inte så vansinnigt hög. Så det är väldigt låsta positioner också på den amerikanska marknaden. Det kan vara rätt att släppa in publiken om det finns någon som verkar på något sätt. Gör det ett antal. Nu behöver vi ha lite mikrofonspringare. Jag tror det var första passet. Ska vi bara... Kan vi inte kanske... Klarar du det själv eller? Ni får gärna fortsätta. Låt honom ställa frågan först så kommer jag till det. Jag ser det. Jag tackar. Och så sen, kort är bra. Det är ja. Och frågor ännu bättre. Ja, tack så mycket. Jag heter Abbas Salih och är socialdemokratpolitiker i Göteborg. Det jag saknar är klimataspekten i hela diskussionen här. När jag på 70-talet läste nationalekonomi i Umeå, på somrarna körde jag bröd och bullar till Skellefteå. Till min förvåning då märkte jag en annan lastbil körde samma produkter från Skellefteå till Umeå. Och då är min fråga, har vi idag med de utmaningarna och de mål vi har satt i EU, har vi råd att ha ännu större handel med av samma produkter över Atlanten? Cecilia, för att du kanske? Ja, det är ju en filosofisk fråga. Det är en jättesvår fråga egentligen, för det är klart att då utgår vi för att vi egentligen kanske måste lägga om hela vår livsstil och att vi måste fundera på ett helt annat sätt, och det måste vi ju delvis. Vi har försöker få in, vi har ju, EU har ju sina klimatåtaganden och ting på de internationella klimatförhandlingarna och inför Paris nu i december. EU har sitt, på vissa områden är överens, på vissa är inte. Vi försöker få in i avtalet referenser till FNs klimatpanel. De saker vi är överens om, att vi skriver in det i avtalet, kapitel om hållbar utveckling, och göra referenser till detta. Dels för att liksom binda upp oss själva, men också för att sända signalen till omvärlden att det här tycker vi är viktigt att sprida. Men det finns ju vissa områden där vi inte är överens. Och det är klart att även om man kan försöka beräkna det på olika sätt, men det är klart att ökad handel, ökad transporter har ju miljöpåverkan naturligtvis. Men det kan man hitta olika sätt att lösa det, genom att göra det effektivare, genom att satsa på mer miljövänliga transporter, satsa på alternativa förnybara energi och så vidare. Det
finns ju med där också, ett kapitel om energi som vi ska börja förhandla till hösten. Men en befogad fråga? Jag är så lyckligt lottad så jag gör klimatsmarta textilier som sparar energi. Så ju mer jag säljer desto bättre är det för klimatet. Men det är ju inte alla som har det så. Och det är mycket... Var är det någonstans? Det är ju en väldigt intressant fråga. Och om man alltså, tar det här med hållbarhet. Och när det gäller textilier så tycker jag att ni alla ska fundera på det här med att köpa en topp i veckan och sådär, vad vi sysslar med när det gäller bomullsodling och hur vi behöver göra saker. Men det är ett oerhört komplext område att göra vettiga beslut på. Men det är, och förhoppningsvis med, ju mer vi lär oss och ju mer vi kan ta del av information, desto bättre val gör vi framgent. Men det är en jätteutmaning. Den är ju ganska svepa frågan, men skulle TTIP kunna vara en hävstång för hållbar utveckling? Nej, säger jag. Ja, säger jag. Vi måste hamna på olika håll, det kan jag göra. Ja, vi tycker om det. Måste sätta oss lite. Vi tror ju oftast att amerikanerna är så liksom, bryr sig inte. Men det gör de ju, alltså, de bryr sig om olika saker. Jag menar, nu kunde jag inte göra någon bilexpert. Men det var ju amerikanska, det var ju Kalifornien som drev helt, som började. Så att inom olika områden så är de mycket bättre än vad vi är. Men vi har andra områden där vi är bra på. Alltså vi har ett läge där USA håller på att bli nettoexportör av gas och olja. Och deras industri bygger i stor utsträckning på gammal, icke-hållbar energiutvinning. Och det är energi och det är transporter som är de stora hoten mot klimatet i världen idag. Och jag är oroad därför att om nuvarande infrastruktur inte växer vad det gäller utvinning av de råvaror som inte är förnybara, då kommer vi kanske att klara 2-gradersmålet där sidan. Men det är ingen som tror att de inte kommer att växa. Och då är vi snart uppe där. Det finns faktiskt en väldigt bra artikel som jag kan hänvisa till i en socialdemokratisk tidning, nämligen Tiden magasin, som också finns på nätet, som Kajsa Borgnäs har skrivit. Läs gärna den, därför att den tar upp just TTIP-avtalet utifrån ett klimatperspektiv och ifrågasätter just den här tilltron till att man ska kunna fortsätta och bara business as usual, därför att det kommer inte att hålla. Det kommer att leda till att vi faktiskt inte klarar att möta klimatproblemet. Vi går vidare. Varsågod, presentera gärna också, ja. Så blir vi klara. Bengt Johansson, Transport. Först vill jag göra en reflektion. Här sitter 4 stycken positiva och en, han klarar sig väldigt bra i och för sig. Men det tycker jag, varför inte miljörörelsen här, det kan man ju fråga sig. Om det nu är så positivt, att det är ju det som är det viktigaste här. Och USA är ju inte kända för att det är en stor miljövåg. Historiskt, de skrev inte på Kyoto-avtalet och så vidare. De har hela tiden motsatt sig alla miljökrav. Men den frågan jag skulle vilja ställa, det är det här med gäller vapenhandeln också i det här? Nej. Nej. De är nästan, Ja, Ulf Jarnefjord heter jag och jobbar på Transportarbetarförbundet i Göteborg. Jag är också Europafackets representant i rådgivande kommittén för hälsa och säkerhet i Luxemburg, arbetsgruppen för standardisering. Och därför tänkte jag min fråga skulle just handla om det, för det är det jag jobbar med. För det kom ju upp här flera gånger kring detta med standard, för det är lite grann det som är hett just nu och det är mycket som ska lösas genom det. Och jag gjorde några små noteringar här då från de olika talarna här, för jag tror nästan alla berörde det här området då. Höga krav, tekniska hinder, vi ska tillsammans jobba för de frågorna, vi ska göra det gemensamt och så vidare. Och
Då är frågan, vilka är vi i detta då? Är det Volvo, är det Monsanto, vilka är vi? Finns vi med därifrån, tänker jag, löntagare, från konsumentperspektivet, miljörörelsen? Jag ser dem väldigt sällan i de här grupperna som jag jobbar med, och från Europafacket så... Nu är vi lite lyckligt lottade i Sverige, kan jag säga då, till de som inte känner till det. Vi har få resurser ifrån staten och alltid fått det, så vi har kunnat vara med i detta. Men ute i Europa, Cecilia, så ser det ju inte så ut. Jag har ju mina kamrater i de flesta andra länder där vi försöker få pengar ifrån staten eller de sin tur från kommissionen. Nu fick vi 200 000 kronor för att jobba med tjänstestandarder. Men det är en droppe i livet. Ja, förlåt. Vi hänger med. Ja. Frågan är alltså, vilka är vi? Och jag önskar att ni lyfter den frågan då, att ni tog med er den frågan. För jag anser ju att vi allihopa är den svenska modellen. Tack. Mm. Anders? Ja, alltså, från mitt perspektiv så är det som så här att vi, när jag pratar vi, då pratar jag facklig rörelse, då pratar jag löntagarna, då pratar jag från den europeiska fackföreningsrörelsen. Samtidigt så vill jag bara understryka, jag tycker det är jätteviktigt det du tar upp på. Hela standardiseringsarbetet, det pågår idag inom EU, där vi har fackligt inflytande och mängder av duktiga fackliga företrädare, framförallt från Norden och norra Europa. Bekymret vi ser i hela den här diskussionen, det är den svaga fackföreningsrörelsen i resten av Europa. Det är ett gigantiskt problem. Vi får inte, vi har från Nordens sida, om man uttrycker sig, från norra Europas sida, relativt sett ganska bra möjlighet att komma till tals. Men våra kamrater från södra och mellersta Europa har jättesvårt. Därför är det svaga fackliga organiseringen. Så att en del i hela detta arbetet runt att försöka vidga diskussioner om handelsavtal i Europa och USA är, för mitt perspektiv, handlar också om att stärka den fackliga rörelsen runt om i Europa för att faktiskt kunna möta upp med löntagarperspektiv i den här diskussionen. Där finns ett jättejobb. Det är kanonbra jobb du och många andra gör. Lars Ygren heter jag. Jag kommer från Norrland här. Jag är en liten reflektion över Göteborgsanden här. Här bjuder in alltså en Volvo-chef som säger att detta med ISDS, det är en liten sidofråga. Det är en liten sidofråga som vi inte ska lägga tid på. Det är en fråga om demokrati som vi har hjälpt åt att bygga upp under 100 år. Ja. Det är den absolut viktigaste frågan i det här avtalet. Den har inte lyfts här. Så det vill jag ta. Men sen, den andra delen här, det är detta med livsmedel. Man kan inte leva på Volvo-bilar bara. Man kan inte käka dem i alla fall. Har vi flyttat från Gävle ut. Man har flyttat ut. Jo, då är det så här. Sen vi gick med i EU så har självförsörjningsgraden i Sverige minskat från 80-50%. Om det blir kris, om det blir oljekris eller ett stopp i internationell konflikt, så kommer maten att räcka 3-5 dagar i det här landet. Sen är det tomt i butikerna. Och det här är ytterst allvarligt, att vi håller på att tappa den här livsmedelssäkerheten. Och jag skulle vilja faktiskt att mat och livsmedelssäkerhet skulle man lyfta ut ur den globala frihandeln. Mm. Alltså det här att vi ska hålla på att exportera marängtårtor till USA och så vidare. Det är inte rätt väg att gå. Mat, det ska produceras, det ska ha en säkerhet i varje land och i varje region att kunna försörja. Ja, jag klipper det där. Du får två frågor där. Då är det detta med ISDS som vi måste adressera. Ni vet vad det gäller? Ta lite kort, Cecilia, du som är expert. Ja, om man googlar ISDS så får man International Shepherd Dog Society. Men inte det vi pratar om, utan vi pratar om en slags investeringsskydd som har funnits i avtal sedan 1959. Det första skrevs mellan Tyskland och Pakistan. Och sedan dess har det skapats ungefär 1400 i Europa och 3500 globalt. Så det har funnits sedan 50-talet, det är ingenting nytt, det kom inte på igår. Och det har inte urholkat demokratin som vi såg det, och det kommer inte att göra det. Men de är gammalmodiga, de här avtalen. De är till för att skydda investeringar mot expropriering, nationalisering, ändringar i investeringsskydd. Det kan handla om miljardbelopp ibland och också jobb. De fungerar dock inte bra, därför de har utvecklats och blivit ganska fluffiga. Så vi håller på att se över dem. Hur kan man se till att man fortfarande skyddar investeringar i väldigt speciella omständigheter när diskriminering eller expropriering eller förändringar i licensen sker? Och det sker också i demokratiska länder. Så det är inte bara Argentina som används ibland som exempel, utan andra länder också. Hur kan vi göra det på ett sätt men som ändå minimerar användandet av dem, gör det på ett transparent och öppet sätt
och se till att det inte på något sätt hotar staters rätt att lagstifta för att skydda sina medborgare. Min företrädare gjorde en del sådana förändringar i avtalet med Kanada, som håller nu på att översättas och så småningom ska in och ratificeras. Där man gör detta mer begränsat, mer öppet, har en slags uppförandekodex för de här personerna som ingår i den här domstolen eller tvistlösningssystemet. Jag tror att man kan gå ännu längre. Vi håller på nu att titta hur kan man skriva in så att det verkligen lagligt är rätt. Man har lätt att lagstifta, till exempel för att skydda medborgarnas hälsa eller säkerhet. Hur kan man se till att det inte har någon avskräckande effekt på kommande lagstiftning? Hur kan man se till att domarna i det här tas från en pool utav godkända kvalitetsstämplade domar, kanske en permanent pool. Vi tittar på om man kan sätta upp ett internationellt sånt här system. Det tar ju lite längre tid naturligtvis. Man behöver ju många allierade här. Hur kan man se till att det finns en överklagningsmekanism? Hur kan man se till att man reglerar när kan man använda det här systemet och när, vilket naturligtvis är det önskvärt, när man går genom det vanliga domstolsväsendet och så vidare. Och så vidare. Några sådana öppenhetsreformer kan man göra. De flesta som använder de här är inte stora företag, utan det är små företag. Förkrossande majoritet är små företag som använder detta, för att ibland om man ska gå igenom till exempel det amerikanska sättet så blir det dyrt och kommer det att ta väldigt många år och innefatta väldigt många advokater som ska inblandas. Sverige har ett 80-tal sådana här sedan många år tillbaka. Det står i mandatet att detta ska finnas med under vissa villkor. Så vi tittar nu på, kan man hitta ett reformerat sätt att göra detta? Det finns massa skräckexempel som figurerar om både Vattenfall tyvärr, vilket är tråkigt, ett svenskt företag inblandat, och Philip Morris. Ingen av dem har vunnit, de kommer inte att vinnas i domstolen. Men för att minimera den typen utav möjligheter till missbruk så försöker vi nu lägga fram ett pågående samtal med medlemsländer i Europaparlamentet, med nationella regeringar och ministrar, för att se, kan vi hitta en sån här begränsad mekanism som vi i så fall lägger fram senare i vår. Mm. Lars, det var ett av dina slag till den här. Ja, jag håller med om att det är nog det viktigaste, men det är inte det enda viktiga, men det är oerhört viktigt. Jag var svårt att se varför Philip Morris skulle använda sig av de här mekanismen om de kommer att förlora. De har ju ganska bra med experter som säkert analyserar möjligheten av att vinna det här. Och det är därför de lägger ner så mycket pengar på att just nu stämma till exempel Australien. För att Australien har försökt att förhindra att man kan sälja tobak på ett oreglerat sätt. Problemet med det här, de är två. Det första, det är att vi har en rättsordning som står utanför den vanliga rättsordningen. Nu säger Cecilia Malmström att det önskvärda det är att det sker i det vanliga rättssystemet. Men se då till att det vanliga rättssystemet hanterar alla typer av sådana här tvister. Det är inte svårare än så. Då har man ju det önskvärda för alla olika tvistlösningar. Det andra problemet, det är att här går man förbi stater. Inom WTO-systemet, som jag sa, så har man alltså skyldigheten att också få med sig den egna staten om man har en tvist med en annan stat. Men här kan stora företag helt strunta i ifall de har stöd av sin egen regering och sin egen stat eller inte och stämma stater inför de här domstolarna som inte hör till ordinarie rättsväsendet. Det är orimligt. Nej. Den här typen av tvistlösningsmekanism måste bli helt annorlunda. Men jag förstår också säga det behövs en sån mekanism. Vi kan inte liksom ha avtal som inte reglerar den typen av problem som kan uppstå. Men det ska inte göras i särskilda domstolar, det ska inte göras genom att de stora företagen får den här möjligheten att stämma stater utan att man har sin egen stat med sig. Man jämställer storföretag med stater på det här sättet. Och det är orimligt att göra det i en sån här tvistlösningsmekanism. Cecilia, räcker inte det ordinarie rättsväsendet? Det gör inte, för första 70% av alla fall hittills har handlats av små företag, inte stora. Nej, det gör inte riktigt det, därför att även om det borde göra det, så i nationella handelsavtal blir det inte nationell lag. Det är inte förbjudet enligt amerikansk lag att diskriminera utländska företag. Så om det händer, om man plötsligt ändrar tillstånden, licenserna och så vidare, så är inte det förbjudet enligt amerikansk lag. Och då måste ett europeiskt företag som har investerat hundratals miljoner kunna vända sig till en annan mekanism eller till den lokala domstolen i Alabama. Därför att han eller hon kommer inte få rätt där.
det är inte förbjudet. State to state, man skulle kunna tänka det också, att man politiserar på ett sätt. Det är inte alltid att våra företag, man kan aldrig hindra för att försöka stämma hur man är lagstiftad. Och ibland kanske vi politiserar det onödigt om hela staten ska stå bakom. För ibland kanske det är företag som stämmer faktiskt har gjort fel själva. Och då ska staten liksom stå bakom och garantera detta. Det är inte heller en ideallösning. Men det finns problem kring detta. Men jag tror att för vissa specialfall så måste man kunna ha det skyddet för stora investeringar. Jag svarar den jordbruksfrågorna som inte har en direkt jordbruksfrågepanel, men vi hörde den innan. Jag vill gärna gå vidare. Varsågod där. Gunilla Almgren heter jag. Jag är småföretagare inom VVS-branschen här i Göteborg. Jag sitter även i styrelsen för företagen i Göteborg. Men jag är också ordförande för 12 miljoner av de 20 miljoner du nämnde småföretagen i Europa. Och jag vill bara nämna då att det genomsnittligt anställda i företagen i Europa, det är 6 personer. Och jag är helt övertygad om att de små företagen kommer dra nytta av detta just när det gäller standarder. För vi har inte råd att engagera oss i att utverka nya standarder för de produkter vi tar fram. 80% av alla jobb skapas i de små företagen i Europa. Nu kommer jag till min fråga. Ett problem som vi ser och som jag ser inom EU, det är implementeringen av den lagstiftning som sker. Jag själv säljer produkter som jag importerar, säljer jag till kunder i Sverige som ska sälja till andra länder. Och då gäller det inte Europagodkännanden, utan de skapar sina egna gränser. Och hur kommer ni säkra upp att den lagstiftning som nu kommer genom TTIP verkligen blir implementerad i alla EUs länder så att man ändå inte sitter och stoppar det? Punkt. Det är ju så EUs reflektivillat har också en del att höra. Absolut, ja. Det här är ett jätteproblem och det här kan verkligen, vi pratade om detta precis häromdagen och där finns det jättemycket att göra. Därför att till exempel det koreanska avtalet har skapat många bra saker, för inte minst för små företag, men som inte implementeras. Och risken är att också med Kanada och det här TTIP, att det skapar förutsättningar som sedan inte implementeras. Det är ett jätteproblem, för då gör man väldigt mycket arbete i onödan. Så vi försöker titta på, just det koreanska avtalet kommer en utvärdering om ett par veckor. Se vad kan man göra mer, inte minst att hjälpa små företag kring detta. Likadant med Kanada. Och i TTIP så diskuterar man redan innan, vi har första gången ett eget kapitel som handlar om små och medelstora företag. Där man försöker utifrån deras eran synvinkel se detta. Tanken är att man ska bygga upp någon slags stor hemsida eller webbportal där liksom allt som bestäms om och när TTIP är klar finns där. Du kan klicka dig fram exakt för reda på vilka regler gäller för ett europeiskt företag i USA. One stop. Så att säga, och de ska vara liknande för Europa. Att vi sedan ska ha personer på kommissionen eller kanske i medlemsländerna eller tillsammans med olika företag och som kan hjälpa de små företagen att implementera detta. För det är ett stort problem idag och det har man, ja, man tänkte inte på det så att säga. Det är verkligen någonting som man får ta på sig att förbättra. Men då bara snabbt kommer det till storföretagen. På vilken nivå tror du att man kommer kunna harmonisera och kan man använda det här? Vilken typ av avtal kan vara relevant eller realistiska? Jag tror att på sikt måste man göra det här i de tekniska kommissioner som finns i USA. På något sätt måste man skapa en ny, men det kommer att ta tid. Därför tror jag det här ömsesidiga godkännande är den enda realistiska på kort sikt. När man ser, okej, inom det här området finns det 2 väl avancerade standards och någon tredje part måste då bedöma att de här är likvärdiga. Så likvärdiga att någon som skriver på avtalet säger att i x år gäller det här tills vi har formulerat något nytt. Ja, troligtvis i samband med nya krav och så vidare. Så jag tror det måste upp ganska hög politisk nivå. För man skriver ett sådant här avtal och sen säger man någon standardiseringskommission ska sen samordna det här. Då tror jag det kommer att ta tid. Det kommer aldrig att hända. Inte helt enkelt, kan man gå lugnt på så att jag har varit här. Varsågod, där har vi där redan, sen ska vi tillbaka hit kort. Hej, jag heter Gustav Lennart. Korta frågor gällande på anförandena där i början som jag inte riktigt förstod. Och det var från Cecilia där som gjorde oss trygga i att amerikanska staten kommer inte kunna stämma Sverige till exempel. Men då undrar jag, varför ska vi känna oss trygga i att amerikanska privatägda företag utan en demokratisk basis kan göra det? Alltså varför ska vi känna oss trygga i att inte en demokratisk entitet kan stämma oss
men känner oss trygga i att den icke-demokratiska entitet kan göra det. Jag tror vi får nog ta den nu med en gång, för klockan går fort, jag har några tid som lyfta. Är det din viktigaste fråga som ska vänta? Stå först eller vad? Cecilia, är du med? Ja, jag tycker jag har försökt att svara på den. Sen har jag full respekt för att du inte gillar det här systemet, men jag har försökt att svara så som jag ser på det. Och återigen, det är framförallt små företag, det är inte stora. I en demokrati kan du aldrig hindra någon för att försöka stämma någon annan. Det kan man inte göra. Det man kan hindra är att det blir liksom accepterat av det domstolsväsendet eller den här mekanismen tar de upp stämningsansökan. Och det är det jag säger, att vi försöker begränsa det så pass mycket så att den här Philip Morris-ansökan där ett företag via ett postorderföretag i Singapore har stämt Australien, Hongkong, att det kommer inte vara tillåtet. Sådana här postorderföretag är förbjudna och det har vi inte accepterat sen, så att ta upp en sådan stämningsansökan i det förslaget som redan gäller i Europa som är med det kanadensiska. Så att det handlar om att om det dramatiskt förändras reglerna, diskrimineringen, expropriering och så vidare, så har ett företag rätt att vidta vissa åtgärder och begära kompensation. Men skillnaden på den här domstolen är att det bara är ena hållet man kan stämma. Alla andra domstolar bygger ju på att man kan prova tvister åt bägge håll. Men det är inte säkert att de vinner. Men förkrossade man inte vinner. Ja, men här har vi ett domstolsting som ska gå enbart åt ena hållet. Ja, det är... Ska aldrig kunna stämma företag för att de förstör vår miljö. Men det är klart. Vi har ju lagar och regler som gör att företag kan stämmas på vi. Ja, det gör det i en internationell tvistedomstol. Ja, det gör vi i det vanliga domstolsväsendet. Ja, men varför går det inte det att göra det? Därför att nationella förbudet mot diskriminering av utländska företag inte är lag i till exempel. Vi fortsätter. Då ska vi se. Där var det och sen var det där. Ja. Innan vi tar ros där, jag vill komma in lite mer på både människor och djuraspekten här. Jag respekterar inte något speciellt fack eller så. Först kort. Vi har en inhumanare djuruppfödning. GMO här till exempel, det har nämnt klorkyckling. Men det största problemet är antibiotika. Ja. I USA så får man alltså använda antibiotika för att snabba upp tillväxten. Det får vi inte i Europa. Och vad kan det ha för effekter? Jo, man kan snabbare producera. Man har dessutom regler som är alltså att fler, till exempel grisar i en box och andra regler. Man alltså kommer att kunna producera snabbare och en annan typ av produkt kommer inte att slå ut de svenska bönderna. Och hur kommer vi konsumenter att kunna veta att det här är produkter som har där man har använt mer antibiotika än vad vi anser är rimligt i Europa? Hur adresseras den här frågan i arbetet? När det gäller antibiotika för tillväxt i tillväxtfrämjande syfte så är det förbjudet enligt europeisk lag. Och då blir det förbjudet att importera den typen av produkter. Sen används ju antibiotika alldeles för mycket också i Europa idag. Det är ett gigantiskt, jag delar helt in ordet, ett jätteproblem. Man håller just nu på i Europaparlamentet att se över den här lagstiftningen för Europa för att få mer enhetliga regler kring detta. Och jag hoppas att det kommer under hösten. Sommaren, hösten kommer man att rösta med. Ja, vi har två där och sen där. Sen får vi sista, det får gå väldigt fort. Oskar Brand, SMI-erna. Flera andra har tagit upp om ISDS och harmonisering av genmanipulerad mat och sånt som är skarpt kritiskt till. Men jag tänkte på en sak som Anders sa. Du nämnde där amerikanerna, det lät på det som du tyckte att de var mer vidsynta, mer insiktsfulla än vi sa. Och då sa du att ja, de till exempel tycker att vi är så himla besvärliga. Alltså att vara besvärlig är någonting som jag är stolt över. En organisation där de vanliga medlemmarna i gränsförbundet inte ska vara besvärliga. Det är en organisation jag är rädd för. Ja. Det är det som man är fattigt arvstid, det är det som man är besvärlig om. Men det var inte så, min poäng det var egentligen att för att försöka förstå debatten så bör man ibland också titta från ett annat perspektiv. För att se vad ser amerikanerna i detta och vad ser de som ett problem.